Yep, good win tonight. Didn't play our best game, but I thought guys fought hard to make sure we got the job done. I think we executed on our power play down in Zurich. Tonight, I think the last half of the game, we had the compete level we needed to beat them. We kept our composure, let them get a little wild, complaining about stuff. They did a lot of that, and we weren't, you know, interested in that. I think the guys just wanted to execute and put some pucks in the back of the net and win a hockey game, move on. Deras powerplay såklart. 5-5 så vann vi båda matcherna. Så det var powerplayet. Nu tycker jag vi gjorde ett bra jobb. De fick en jättefin styrning som var deras första mål. Men annars så höll vi oss inom ramarna. Men ja, tyvärr, det är en som är styrning och en som är stolpe in. Så jämt är det. Jag är jättestolt över vår insats med tanke på att 4 av våra toppspelare är borta. Så jättehatten av till insatsen för oss tycker jag.